utvecklingen där. För ett år sedan vann Mohamed Morsi presidentvalet. Nu är han satt i husarrest av den egyptiska militären. En folkvald president har alltså avsatts genom ett militärt ingripande. Välkommen hit, demokratiminister Birgitta Ohlsson. Efter den arabiska våren så var det många som talade om att demokratin var på väg i Mellanöstern. Hur tolkar du det som händer nu i Egypten? Det är ett otroligt allvarligt läget och det här militära ingripandet är fullkomligt oacceptabelt. Morsi är en demokratisk folkvald ledare av landet, även om han har betett sig odemokratiskt på många sätt. Så att det här militära ingripandet är väldigt, väldigt allvarligt. Är det frågan om en militärkupp till och med? Jag tror att de närmaste dagarna kommer att avgöra vad som händer. Det viktiga är nu att militären lämnar över makten till folket igen och att man utlyser fria demokratiska val så att demokratin kan sättas in igen. Och hur snabbt anser du att den typen av fria val måste hållas? Det är svårt att spekulera i exakt antal dagar eller veckor, men det viktiga är hur militären agerar också rent verbalt nu och vad man sänder ut för tydliga signaler. Och anledningen till att den här situationen har uppkommit i Egypten har ju handlat mycket om att som sagt Morsi är en demokratisk folkvald ledare, men han har betett sig relativt odemokratiskt på många sätt. Det har funnits en stark oro för att han inte haft det inkluderande ledarskapet. Många grupper, exempelvis kvinnor, minoriteter, liberaler, socialister, sekulära politiker har känt att hans ledarskap har varit väldigt utestängande mot dem. Och där har det fötts ett missnöje nu som vi har kunnat se på Tahrirtorget de senaste veckorna. Vilket har lett till det här militära ingripandet. Men det är en otroligt allvarlig situation vi ser på marken runt om. Nu pratar vi om Kairo mycket, men det finns också en stor risk att det svämmar över till andra delar av landet. Vi har också fått information och rapporter nu på eftermiddagen om att personer ur det muslimska brödraskapet har blivit anhållna och gripna, och det är inte bra alls. Vi har ju sett tv-bilder på jublande människomassor som har skjutit raketer och firat att Morsi har avsatts. Vi har inte sett särskilt mycket bilder av alla de som förmodligen var Morsis anhängare när han valdes. Och det kan ju delvis ha att göra med att man också under det här militära ingripen har stängt ner mycket av de etermedierna som är kopplade till det muslimska brödraskapet eller den formen av politisk falang. Vilket också är oacceptabelt. Fria medier är oerhört, oerhört centralt, inte minst att få reda på vad som händer så att människor kan kommunicera. Men grundproblemen har handlat mycket om att dels har inte den egyptiska ekonomin kunnat hämta sig tillräckligt bra. Det har fortfarande varit en ekonomi i fritt fall, vilket förstås har spett på det här folkliga missnöjet. Men sedan just om att ledarskapet inte har inkluderat många av de grupper som hade hoppat så mycket på det öppna, fria och fullt ut demokratiska landet. Och det har fött ett missnöje. Jag har själv under våren under flera tillfällen träffat egyptiska liberala politiker som har varit väldigt, väldigt besvikna på Morsis ledarskap. Det handlade om exempelvis när han ställde presidentmakten över domstolsväsendet. Det tog han dock tillbaka. Men det har varit flera historier bland annat kopplat till den nya konstitutionen där man känner att de här fundamentala mänskliga fri- och rättigheterna som Tahrirtorgets arabiska frihetsrevolution stod för inte har infriats. Och det här har lett till att ett missnöje har piskats upp och kulminerat i ett militärt ingripande som i sig är oacceptabelt. Men är det då den här kritiken som har förts fram om smygislamisering, eller handlar det om att den egyptiska ekonomin har försämrats ännu mer under det här året, arbetslösheten har ökat? Ja, det är nog en kombination. Man ska ju också veta att många av de arabiska frihetsrevolutionerna, de var inte bara en törst för demokrati och frihet. Det handlade också om ett stort missnöje över en permanenterad fattigdom när människor inte känner hopp. Det farligaste i samhället är när människor, framförallt unga, förlorar hoppet om framtiden. Det kan vara en kraft för den här typen av rörelse. Så att det har varit flera faktorer som har påverkat utvecklingen. Och det viktiga just nu är ju att man har förmågan att lugna, lyssna och leda. Och att våldet inte eskalerar. Det finns också sådana risker. Ja, hur stor är riskerna att det här växer ut i någonting som, vi ska kanske inte prata om inbördeskrig idag, men som växer fram till väpnad konflikt i landet? Ja, det handlar mycket om hur militären agerar de närmaste timmarna, de närmaste dagarna. Och att just fokusera på att vara väldigt tydliga med att det här är ett militärt ingripande. Det är inte så att militären
ämnar att behålla makt utan tänker lämna över den och utlysa nyval. Det är det de måste markera oerhört, oerhört tydligt. Och många av oss befinner oss nu i en trevande situation för att det är väldigt svårt att veta vad som sker konkret. Hur kommer EU att möta det som händer just nu i Egypten? Det viktiga är ju att vi borde kanske ha varit ännu tydligare under den här fasen efter den arabiska frihetsvåren att stödja demokratin, att stödja den nya konstitutionen. Ibland kan det bli i europeiska sammanhang och i globala sammanhang en väldig glädje när vi ser hur demokratirörelse tar över. Men alla blir inte lika snabba, inte lika framgångsrika som de frihetsrevolution vi såg i Östeuropa i slutet av 80-talet. Det här har varit betydligt mer komplicerade system och där kanske vi inte haft tillräcklig uthållighet. Vilket kanske hade kunnat underlätta lite mera. Men nu är det otroligt viktigt att demokratin måste sättas in igen. Militären måste lämna tillbaka makten till folket. Och hela folket måste känna att man har del av en ny regering. Jag har ju sett flera dagar nu demonstrationer i Kairo. Hur mycket är det här en folklig revolution? Hur mycket är det regisserat av militären? Ja, redan under de tidiga timmarna efter det militära ingripandet så var flera tunga politiska gestalter som bland annat liberalen Mohammed el-Baradei som ju tidigare har lett IAEA, atomorganet, ute tidigt och sagt att nu förbereder vi ett nytt Egypten. Det var många individer från den liberala, från den sekulära, från den socialistiska sidan, kvinnorättsaktivister och andra som applåderade att nu går vi över till någonting annat. Men det är väldigt tidigt och vi ska också komma ihåg att de val som Morsi vann betraktades som att hålla en god nivå av internationella observatörer. Det är viktigt att inte komma ifrån det. Så att det är en demokratisk folkvald ledare som har blivit avsatt från makten. Och det i sig är inte bra. De vi har nu kommentera, är inte det i huvudsak också liberala politiker i Egypten? Vi har ingenting från muslimska brödraskapet. Tvärtom så verkar många av dem nu ha blivit fängslade. Kan vi egentligen bedöma ännu hur det här maktövertagandet kommer att tas emot i Egypten? Nej, det är väldigt svårt att göra det. Det är en situation av ett vakuum just nu där det handlar om att sätta agendan för de olika aktörerna och just att lägga mycket fokus då på militärens situation nu. Att de agerar i ett sätt där de tydligt visar att vi tänker inte att behålla makten utan den ska gå vidare nu till. Och man har ju också gett ordförande i den högsta konstitutionella domstolen Adli Mansour har blivit nu då president under denna tid. Så att det här är ett väldigt, väldigt fragilt och känsligt läge som Egypten finner sig just nu. Finns det några uppgifter ännu om när ett nytt val ska hållas i Egypten? Nej, det har inte framkommit ännu, men det är av yttersta vikt att man är väldigt tydlig från militärens sida att gå ut med det. Annars kan det här eskalera till något mycket, mycket större. Redan när den nya konstitutionen skulle tas fram så framkom det att det fanns ett stort missnöje med Morsi. Hur har han hanterat den här frågan i landet? Ja, han är som sagt demokratiskt vald men har agerat odemokratiskt på många sätt. Dels har vi frågan om att sätta presidentmakten då över domstolsväsendet. Det togs tillbaka, men det har varit flera typer av den formen av incidenter. Och många egyptier har upplevt att Morsi inte har varit hela folkets president utan bara delar av folkets president. Och det är alltid problematiskt, inte minst när ett land befinner sig i en övergångsfas då man måste satsa på ett otroligt inkluderande ledarskap. Och då har starka krafter som kanske inte har varit välorganiserade, men det är liberaler, det är sekulära politiker, socialister och andra känt att de inte har fått vara med i den processen tillräckligt. Det har funnits en oerhört stor oro, inte minst bland kvinnorättsaktivister som jag har träffat många under de senaste månaderna som har känt att de har varit helt förbisedda. Det har funnits en rädsla för att landet ska förvandlas till ett religiöst styre. Och det har också, tror jag, lett till att konflikten har eskalerat. Väldigt många missnöjda grupper, bland annat minoriteter. Trots arabiska våren, trots valet, så verkar det som att militären har fortsatt en mycket stark ställning i Egypten. Ja, med tanke på att Mubarak styrde landet under decennier baserat på en militärdiktatur, det är klart att deras makt, inflytande och kontakt i samhället försvinner inte över en natt. Det är klart att det finns så. Och det är väldigt sorgligt om vi ska se en utveckling där valen står i den här delen av världen mellan militärdiktatur eller annan form av religiös diktatur. Det måste finnas öppna, fria, demokratiska val där hela folket är med.
Tack demokratiminister Birgitta Ohlsson för att du var med oss.